Andra Aftoni här. I detta avsnitt så ska jag pröva på något som heter CrossFit. Jag ska pröva på ishockey, handboll, boxning, pys. Jag känner svensk blick. Nu är målet att träffa målet. Fick kramp hela kroppen. Bam, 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 bam. Ja! Så vinkel vi runt den upp här. Ja, men kolla. Vi har tänkt om lite. Ja. Och jag knuffar dig då, så att du får köra på. Den som förlorar, har du kommit på att man ska få någon Stürmer-anfall?